Tja, Max Nyman, och välkomna till ett nytt Super Mario Maker 2 Race med Adam, Mies och Kia som talande person med oss idag. Hej. Hej. Vänta, betyder det att alla vi tre var en talande person eller att Kia var den talande personen? Ja, Kia var en talande person. Ni är inga talande personer. Vi är Nej, personer vi är spelande personer. Ja, vi spelar personer. Man kan inte prata bara... och spela samtidigt. Nej. Nej, det är faktiskt sant. Vad trodde ni? Och din angry son, jag hatar angry sons. Det är bara jag som är Jesus här liksom. Alltså, ska vi fortsätta ha en standoff här eller ska vi... Ja, men va? Ja, det är bara du som förlorar på det. Solen! Ja, du hade ju också förlorat på det om du inte fick den. Nej, jag fick Nej. Den ju. Angry son ja, jag, som hänger med dig. Kom jag med en angry son till dig? Ja, du dör mig med din angry son. Hur fan alltså. Ingen gillar en arg sol. Vad nu är Angry Sun här nu igen? Nej. Ja, oh, det var jag som fick Angry Sun här nu. Aj, sol. Leski sol. Men jag hade Leski sol. Leski. Men... Kan du hoppa? Nej. Ja, jag väntade så att det där inte skulle hända mig, men det gjorde det. Fan vad mycket. Greje. Checkpoint. Nice. Nej. Dö inte Marcus. Jag dog. Dö inte Marcus. Marcus dog. Adam, dö inte. Jag försöker. Jag försöker att inte dö. Nej! Åh, vad dåligt att du dog. Åh. Asså, vad riktigt. Wow, oh. Sågar utav... Fy fan alltså. Nej. Ja, jag kommer ju komma... Ah, den är snabbare än vad jag är! Åh nej! Sågen är på väg mot dig. Oj, Mies blev nästan... Nej, nu kommer en goomba! Nej! Du dödade bara sågen i lilltån och dog. Wow, alltså det här var fan segt. Ja, jo. Nu ser en boss. Bossen dum vill döda er. Jag förstår inte varför ändrar den håll på sig varenda gång. Bossen dum. Han är fan dum alltså. Nej, varför gjorde jag nej, det här? Nej. Han heter typ dum. Det var ju därför jag inte ville att du skulle dö. Ja, jag tycker han borde heta dum. Han heter bum. Ja. Nej, dum. Nej, vad fan gör jag? Du Marcus precis innan målet. Men han har checkpoint. Ja. Men då har ni inte checkpointen än? Nej, vi har inte checkpointen än. Vi är fortfarande fast i början. Ja, den här delen som är här är fan den svåraste. Jag har haft svårt att komma förbi här för... Någon annan så... Ja, kan du... Ja, okay. Nej, jag tänker döda dig. Okej, okay, nu är jag där igen. Bossen dum. Oj, bossen dum död. Ja, Marcus kommer vinna här. Åh oh, fan, jag tänker ta fan det safe alltså. Ta det riktigt safe. Åh! Ja. Åh, Marcus, bra! Tack. And the audience goes wild. Jag bara, Adam. Ja, men alltså det gick så dåligt. Jag vet inte vad stressen i fingrarna är tillbaks. Eller den är borta. Vänta, jag presterar bättre under press. Stress. Stressen i fingrarna är tillbaks. Pressen på fingrarna är borta. Jag ska döda Sugar Canes i Minecraft. De är riktiga bossar. De är inte de one hit One hit wonders. Men det, när det är många då blir det jobbigt. Vänta, funky jump. Kommer det vara ett hopp och sen målet då? Det står att det blir versus, jag tror inte det. Jumpster. Oj, jag var ju wow. Ja, jag kom först. Ja. Hoppas tills ni blir galna. Ja då. Nej, du blev galen. Blind så galen. Du blev... Nej. Nej. Och så klarade du inte. Du ger vinsten till Marcus nu, Mies. Du gav vinsten till Marcus nu. Nej, men gjorde inte du det också om du failade? Nej, alltså Mies förstörde mitt hopp. Det var det.
Mis, använd din närmsta Jesus. Närmsta Jesus. Nej, det jag gjorde var att jag tryckte på kupan för mycket, men inte tillräckligt mycket. Checkpoint. Checkpoint. Nej, det kommer vara en till sån här. Nej, vänta, Mis är död. Jag är också död. Ni får inte dö. Det är väldigt många funky jumps här. Men Marcus har vunnit jumps. Japp. Marcus vinner. Grattis, Marcus. Alltså jag älskar att Mis ger vinst till Marcus. Det var inte mitt fel på något sätt. Du dödade kuppan precis framför mig. Och så missar du nästa hopp. Vad har du att säga till ditt försvar? Ingenting. Jag spelar bara bana. Så jag är ju dålig, men det är... Du till och med valde att vara första platsen, för du var sist från början. Jag gjorde ett snitt hopp över oss. Ja, det är sant, det är sant, det är sant. Jag försöker bara vara bra. Jag försöker bara ha någon att skylla på som inte är mig själv. Du kan skylla på mig. Va? Jaha, man kan simma. Okay. Jag dödar potatisbossan. Simman i rymden. Ja. Rymdsimmarna. Kommer och använder Jesus. Simma i rymden och Jesus. Jesus! Jesus hade också simmat i rymden. Va? Okej. Okay. Allt är okej. Okay. Jag är förvånad över hur länge jag har klarat mig utan att bli ruskigt mördad. Wow, där var det en. Ja, oh, där var en sån jag såg. Nej, han har checkpoint där han. Vänta, vem är det som är framme? Är det Mis? Ja. Mis är framme, ja. Åh, nej. Nej. Här var en gigantisk Bowser. Nej, men jag glömmer alltid vart de är. Ska man vilja att ni ska överleva? Ja, men va? Jävlar, det är fan helt omöjligt här nu när Bowser är. Ja, det är så mycket eld. Wow! Nej, jag dog. Oj, oh, shit. Ja, ah, det där är helt kört alltså. Kan ni inte bara be Bowser att sluta? Jo, kan du lägga av? Det är det Mis försöker. Ja. Nu har den lagt av i alla fall. Ah. Bra, duktig Bowser. Ja, det har den. Duktig Bowser. Någon som inte har lagt av är den här hammarsnubben. Ja, oh, den. Hammarsnubben. Nu är det inga snubbar kvar. Kastar för många hammare. Ja. Åh oh, nej. Hammarsnubben. Jaha, det var en stånd där. Ja, oh, jag visste inte heller innan. Det var där jag dog av. Nu har Bowser dragit åt dit peppan växer. Så nu behöver inte jag hålla på med honom. Det tycker jag om ganska mycket. Okej, okay, okej, okay, here we go. Jävlar, har det hänt grejer här eller? En jävla sån här skit här. Nej, jag tog min power-up. Nu är det bara Bowser här. Ja, han har återvänt från... Från den döda. Bowser ser väldigt stel just. Fan, det är fler Bowser! Ja, du, det är... Ja, det är ju en stor och några små. Det är helt gäng. Den är helt fantastisk. Nej! Ah, Mis vann. Fan. Mis! Ja, bra! Wow! Yeah. Fast ni fick ju typ inte försöka bana för att det var så mycket Bowser-eld. Nej, vi kunde ha klarat det. Ja. Kunde damage boostat med källan. Jag tror jag kom kanske 70% av banan antingen. Jävlar. Jag kom kanske 50%. Var det 50%. Där man inte var vid spiken längre? Ja, jo. Ganska långt efter det. Jag kom till en andra stora Bowser. När han åkte förbi mig så dog jag. Okay. Jag vet inte, alltså han åkte ju på en rail. Så han åkte inte på en rail! Ja, han gjorde det. Ja, han gjorde det, men vad fan är det för grejer? Nu är det en 3D World-bana och man ska vara kriminell. Det här måste jag vinna. Ja, man behöver inte bara vara kriminell. Man ska också vara... Nej, det stod inte att man behövde vara smart. Då behöver man inte det. Jävla trångt det borde vara alla pressas in i rörelse alltid. Åh ja. Oh, nej! Okej, okay, där behövde man vara smart och inte bara kriminell faktiskt. No! Wow, jag dog också. Jag förstod den där, det pusslet. Nej, åh. Nej! Åh! Oh.
Där hade jag kunnat dö på det dummaste viset någonsin. Om jag var dum. Men nu är det så att jag är smart. Om jag hann hit! Nej, men du hann hit. Åh, jag skulle ta ett ja! Där blocket där. Alla hann hit. Ja. Jävlar. Det ligger säkert en one-up där som jag hade. Ja, det gör det säkert. Jag känner att Nina Mis har fått sitt fulla namn, så är Mis bättre. Ja, det var där som min power level in the name. Ja. För varje bokstav som vi högg av förut så förlorade han kraft. Men nu har han återvänt med full kraft igen. Med alla bokstäver. Ja, en till. Fast den här är en jäkla trollbana säkert. Det kan vara en Mario endast bana. Ja, Mario endast bana. Ja, eller kanske. Endast Marcus bana. Jag fick ju inte vara med. Jag tror den är körd nu. Men det är fortfarande bara 60 sekunder så. Mm, precis. Och vilken jobbig bana. Ja. Åh nej! Tjena. Det här är ju bara för att... Nej! Jag blev snipad av Bowser! Blir det? Kom igen! Ja. Vad ska Bowser. Jag? Som in i Jesus blev jag snipad. Ja, jag tror det är kört nu. Om inte ni är jäkligt snabba. Okay. Nej, ni kanske hinner. Ni hinner. Spänningen är olidlig. Ja. Ni har... Kan ni ta Jesus? Hej, vi måste springa hela vägen också. Ja, oh, nej. Om ni inte tar Jesus så får ni kita på mig. Nej, det hade aldrig gått. Nej. Nej. Man måste vara snabb. Mm, man behövde inte bara vara kriminell, man behövde också vara smart. Så du säger. Jag tror första delen var jag alldeles för långsam i. Eftersom jag väntade uppe på pipen för att jag trodde att målet var där. Det var det också. Men ja. Bullet bonanza. Usch. Spännande. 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 Ja, men Luigi. Jäklar. Ja, den autoscroller. Då är det lika bra att ta de här ju. Nej! Det måste ha någonting i den här. Jag var beredda på att springa så fort ni bara kunde. Nu är ni fast. Bansai bild. Jävlar. Ja. Oh. Kan det... Ja, oh, okej. Okay. Alltså Luigi, du. Du är fan. Ja. Du. Jag vet inte vem som är vem. Jag är Toad och jag tror att Adam är Luigi. Jag är Luigi. Luigi. Okej. Okay. Då var jag. Jaha, det var inte så rättvist alla dagar kanske. Wow! Nej. Det här känns inte bra! Oh nej! Jag får bara hoppas att de dör båda två. Oh crap. Ja. Var är jag? Där är jag. Wow! Nej! Wow. Det bara blev uppslukad. Och det var precis sina målet. Där är slutet. Nej. Stackare. Jävlar, jag bara såg det bli äten liksom. Ja. Som i en skräckfilm. Ja, just den jag stod på och blev uppäten. Ja. Den här var ganska cool. Jag var inte så förtjust i den banan. Ja. Ja, alltså, den var cool, men... Alltså, autoscrollers i multiplayer är inte så roliga. Nej. Nej, jag tänker i singleplayer har varit riktigt kul. Ja, jo. Det är jobbigt när det blir fullt med folk på samma ställe som måste man stå och tränga. Ja, jo. Åh, titta! Den banan som heter typ bananen. Jag tror Mario är den som kör. Japp, det är jag. Ja, då är det bara Adam. Då kan vi stå här och...
Disco. Eller nej, det är bättre om jag give up så kan jag se hur det går på honom. Disco. Disco. Klarade du det? Nej, det gjorde du inte. Han försöker cheata, tror jag. Du var så nära på att vara big brain. Ja. Nu är det bara give up. Big brain Adam. Jag tycker nog det här är bättre ändå, för att då får man i alla fall ett shot, annars är det bara helt ta bort det. Annars är det kaos och ingen vinner. Ja, exakt. Varenda alltså, det var så något. Nära. Spännande, vad blir det för barn? Vad vet vi? Nej, jag kommer säga så här redan nu. Jag kommer köra en till. Faktiskt. I så fall kommer jag också köra en till. Ja, oh, jävlar. Oj. Ja, de kan inte sluta på liksom. Jag kan inte sluta på så här. Det går inte. Ja. Då får ni fortsätta göra så Adam är dålig. I det här modet är det inte ens bäst att vara först. För ni kan ladda upp sån här snabb fart. Medan jag inte kan det om jag är först. Oops. Nej, dog alla till gumban. Nej, jag dog alla till olika saker. Det är det som är det roliga. Alla dog till olika saker. Jag är miau. Nej! Är du miau? Jaha, du är miau. Vänta, hur hittade du en miau? Jag hittade en miau. Man behöver vara en miau. Man behöver vara en miau. Okej. Marcus är miau, Adam är miau, alla är miau. Varför är alla en miau nu helt plötsligt inne nu eller? Ja. Det är nya trenden. Jaha, så kunde man inte. Jag är inte längre en miau. Inte heller. Ingen är miau. Jag är miau. Jag gick in i ett gap nu. Nej, åker du upp? Ja, det gör det. Jag bara hoppas att du åker ner igen. Ja, det verkar det göra. Wow. Ja, så åkte plötsligt hela vägen ner överhuvudtaget. Åh nej. Åk. Ja. Ja, med! Lavan. Ta er. Åker den inte ner igen? Jo, det gör den. Där. Nej, men. Va? Den var ju öppet för mig. Wow. Åh nej. Åh nej. Alltså, du skojar. Åh nej. Wow, det här är fan... Det är inte någonting bra. Okej, där var en extra miau. Jag har inte tagit en enda damage den här banan. Mis är jätteduktig. Ja, men nu kommer jag bli av med miau. Jag vet inte hur högt upp lavan går. Är inte alls högt upp. Du kan springa där med. Okej. Snälla då en sån där. Jaha, okej. Okay. Där kom använd Bowser på mitt ansikte. Åh nej! Blev du swampad? Ja, där fick inte jag spela spelet tydligen. Va? Hur? Vilket långt nej eller vad det var. Jag minns inte ens vad det var för ord så långt båda. Det var. Är det My som är här med mig? Det är jag som är där, jag dog. Fan. Nej, jag dog också. Du skulle sagt någonting, jag hade kunnat skaffa livsförsäkring. Vänta, hade Mis dött? Då behövde jag ju inte stressa. Nej. Jaha, där blev jag dispensad i lava. Ja, jo. Du får känna hur det är för oss. Sektion som är väldigt svår. Kom igen ner då. Jag hatar katten. Okay. Snygg. Oh shit, just alltså, det. Du, du får inte göra. Du gör inte som Marcus. Nej, Marcus gjorde så där mot mig faktiskt. Marcus gjorde så mot mig också. Reminissar ni om vad jag gjort? Ja, vi snackar om hur taskig du är. Jag kommer bli dispensad i lava om jag inte är snabbare än Jesus. Vi alla vet hur snabb Jesus är. Du knuffar mig inte. Ja, nej, det var ingen one. Nej, lite för tidigt. Ja, nu är Marcus på det svåra Bowser-stället. Och så är Bowser inte ens där, alltså. Nej, Bowser är inte där. Nej, så tog jag lava. Bowser har gått på semester. Ja. Skalman är där. Den där delen var svår när Bowser är här!
Åh oh, nej! Det laggar som fan när jag kommer hit. Det är jag som är den som laggar som in i fan. Tack. Hallå, var det inte du som sa att man inte skulle göra sådär? Jag bryr mig inte så om dig. Instant. Va? Så det är bara så när det är du som... Åh, vad japp. Aj, sluta. Ja, det där förtjänade du. Nej, vad fan är det för skit? Åh nej. Varför ska jag komma och döda dig? Åh nej. Varför döda dig inte? Checkpoint. Vi kommer här igen. Ska du vinna? Det är checkpoint. Ska du göra samma sak som förra gången, eller? Det är en skelettsnubbel. Det är inte ens någon idé att vara snabb. Nej, nu är det lite tid också. Kan du aktivera den? Ja. Tack. Oh shit. Nej, nu måste jag faktiskt döda den här jäveln, tror jag. Döda alla. Va? Du kom inte upp på det där. Va? För jag är dålig. Det är kort tid. Nej. Nej, men så... Jag blev droppad i lava. Den här banan känns nej. Problematisk. Mm-hmm. Ja, eftersom lavan ändrar sig så är det tråkigt att köra. Ja, jag tror jag hoppas det är kört, för det går så dåligt för mig. Fast jag hoppas inte det är kört, för då vinner Marcus. Fast jag hade ändå behövt en bana. Ja, alltså det hoppar jag ju att hela banan är körd. Ja, just det kan inte sluta på en bana med körd, right? Nej. Ja, nu måste du döda Meowser, det är ju det värsta i det här spelet, att man behöver döda honom ibland. Han är ja, fan kom hit med en jävla om. Nej, ska jag göra det varenda gång då? Kissemisen ska dö. Nå. Nej, jag kunde komma ut där varför det är lava där. Åh nej. Kommer jag lava långt ner? Va? Men, kom igen. Knappar fungera. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Åh, till ja! Sin nej. Nej, är du seriös? Alltså, om jag bara hade klarat den där Bowser-sektionen hade jag sagt vunnit. En Bowser-personen, eller vad sa du? Bowser-sektionen. Ja, Bowser-personen, ja. That's cute. Ja, du, jag vill ta och tacka den där Bowser-personen. Och sen vill jag ta och tacka alla som har kollat. Glöm inte att tumma upp, prenumerera. Oj, så vi kan se det här också. Och ja, sånt. Ha det så bra. Hej då. Hej då. Hej då.